Tjena och välkomna till min YouTube-kanal. I det här klippet kommer jag berätta lite kort om mig själv och varför jag startade denna YouTube-kanal. Mitt namn är Mattias Pettersson, jag är 23 år gammal och jag bor i Uppsala. Och varför jag startade den här kanalen, det är för att jag ska nämligen till Australien nu på söndag. Jag ska bo där med min flickvän och hennes föräldrar och vi ska starta ett liv tillsammans, jag och min flickvän. Och jag ska stanna där för ett år, så jag känner att jag vill starta en YouTube-kanal för att visa hur mitt liv kommer att se ut under den här framtiden. Så jag kommer köra lite vlogs då och då. Ni kommer faktiskt få hänga med redan idag. Idag är det fredag. Klockan är 16:30. Och vi kommer ha en liten hejdåfest i den här lokalen som jag är i just nu. Så ni kommer få hänga med redan idag. Sen kommer jag ladda upp det här klippet imorgon. Och sen så kommer jag vlogga, kör lite vlogg liksom hela resan från Arlanda till Melbourne i Australien. Så ni får hänga med redan nu, så häng med! Bara en rolig grej. Ja, vi kommer tillbaka. Då ska vi till etage. Tjoho! Sen att du ser det blir ström. Mange! Aj! Du sitter här. Ej, känna. Grabbar, vi är med på kameran här. Titta. Ja, det spelas in. Ja, ja. Ingen bryr sig. Ja. Hur länge ska vi spela in? Nej, det är min vlogg. Bättre telefonen. Ja, ska mycket folk här. Nu ska vi ut till slut. Och sen kanske vi kommer tillbaka lite senare. Så vi hörs lite senare. Och då... Inte min nacka. Ja, men det är bra. Ja, men ni då? Jag är på TV, mamma! Hi, mom! Hi! I'm a celebrity! I'm famous! Yeah! Oh. Nej, men... Nej. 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 Så. Yeah! Och så där kan det se ut. Yeah! Filma? Ja, det gjorde jag. Nej. Nu ska vi börja. Det blir ett till klipp innan. Se snart. Så, nu är vi tillbaka. Igen för andra gången. Vad är för mig för? Ja, det är en bra fråga. Och nu ser man inte någonting, tror jag. Men... Nu ska vi dra. Och där är Sebbe. Jag vet inte om man... Hallå! Hallå! Åh, oh, det är ljud här nu. Man ser inte shit. Men ljud, hallå! Ni är svarta. Hallå! Man ser inte. Hallå! Nu går vi! Nu går vi. Vi står på etage nu! Håll käften för fan. Och där har vi Filip som inte... Han står och spänner sig, hallå! Där har vi Filip. Aina Fasban. Och, vad är polisen då? Ja, just det. Statens våldsmonopol, nej. Staten har kapitalet. Sitter i samma båt. Tja, läget. Du vet vad jag pratar om. Hör jag på fan om jag hör. Right. Left. Men Axel går. Förlåt, jag har inte jävlat mig för mycket bara. Yes, I came up with my people and they love what I've become. As our enemies retreat, watch them run. I'm the storyline of Simba as we watch the rising sun. Living prophecy is me, kingdom come. On the balcony, where the light-skinned queen by my side rides like Valkyrie. Let the future fall in place while we are young. Young, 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 young. I say to my queen, we've just begun. Gone, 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 kingdom come. They're the same ones that I've fought in all my nightmares and conquered in my dreams. We have won. As I watch them fall, I begin to realize my only enemy.
come. Kingdom come. I heard melodies from angels, so I played them on the one. Now my hero's asking me where I'm from. I'm the storyline of Simba as we watch the rising sun. Living prophecy is me, kingdom come. On the balcony, where the light-skinned queen by my side rides like Valkyrie. Let the future fall in place while we are young. Young, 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 young. I say to my queen, we've just begun. Gun, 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 kingdom come. Demons seem so small. They're the same ones that I fought in all my nightmares and conquered in my dreams. We have won. As I watch them fall, I begin to realize my only enemy is me. Kingdom come. Kingdom come. Kingdom come. Ja. Ja, så här ser det ut efter en kväll på Etage. Och nu sitter nu glider runt här med Axel. Vi ska men det var. Vi ska försöka en kvart Alex Hans kloss. Så det. Lulja. Ja. Lulja. Är vi. Vi ska dra hem till där var inom. Lulle, för fan är i fullt med ett jävla hus. Ses sen. Det är larm. Har du kod? Nej, det finns ingen kod. Vad fan är det? Vadå för larm då? Larm? Larm? Nej, men jag är jävligt tacksam till alla som kom. Ja, då, min fest. Det är Manges roast. Den... Inga ord. Vi ses imorgon. Ja, god morgon. Eller vad man nu ska säga. Klockan är 3:30. Det är lördag. Och jag är kvar där vi hade festen igår. Lite sliten är man. Men ja, det var riktigt kul igår. Det var så kul att se så många som kom hit. För att säga hej då. Idag kommer jag inte göra så mycket. Jag ska klippa upp hela den här vloggen och sen lägga ut den. Så jag ska hem snart, duscha, sen ska jag tillbaka hit för att klippa upp allting. Och ja, sen ska jag vara här en liten stund ikväll och sen så kommer jag åka hem och sova. Och imorgon åker jag. Jag är inte nervös än, det är det som är grejen. Det kommer säkert hända imorgon liksom, efter morsan har släppt av mig vid Arlanda. Jag finner inga ord. Alltså, det är... Och Mange, han körde en roast på mig igår. Och den var så klockan. Jag har aldrig garvat så mycket i hela mitt liv. Det var jätteroligt. Nej, så tänkte bara säga att jag hade skitkul och tack till alla som kom igår. Men vi ses imorgon när jag får betala.